rätt upp nu. Välkommen till ett nytt avsnitt av Bra Jakt. Det är ju premiärernas premiär, kan jag tycka. I alla fall det som för mig historiskt sett har liksom startat den nya jaktsäsongen. Bockpremiär. Det har varit väldigt varmt i år. Så att det kändes som att rådjursbrunsten den dog av ganska snabbt. Jag var lite orolig för att vi inte ska hitta dem. Det var svårt att se bockarna på kvällarna. Jag har haft lite tur. Det var 11 grader. Jag har varit lite omslag i natt. Så att som jag trodde så är de aktiva, för de måste äta någon gång på dygnet på morgonen. Och nu har vi en av bockarna som jag sparat in sig tidigare ute. Men också en annan bock som jag trodde var den som vi filmade lite tidigt där. Så att nu medan de är ute och ljuset inte riktigt är där än för att kunna se oss, och skydda oss framåt för att se vem som är vem helt enkelt. Det här är en liten favorit som jag tror inte vi använde i någon film tidigare. Det är nya faceliften på Z8-serien med den här inbyggda throw-leveln, lite smidigare hus för justering av ljus eller belysningen. 3,5 till 28,50. Jättehög förstorande och ljusstark, som man nu sen när man står på 500 meter faktiskt kan komma in och se vad det är för någonting. Perfekt vid just så här, när man ska se trofédetalj på ett vilt så här. Vakt i handen. Pappa försvann. Så han var ju mitt på fältet. Det är så konstigt. Där är det hon som står där. Nej, det kommer en bock. Det är en ung bock. Det är en annan bock. Kanske inte ska jobba än. Kanske honom man jagade bort förut. Gammal är tydligen äldst och han fick bara för sig att gå in. Skedde sin att det blivit gammal för inte den där. Och vi har ju en get eller 2 getter. Vi åker stöten. Det gjorde vi efter han hade försvunnit. Då har vi kommit ner en ung bock som ser lovande ut. Vi har ytterligare en fin bock ute som är äldre men som har 2 år till skulle jag säga när det är dags att skjuta. Så att nu vet vi att den här bocken, jag har inte sett honom på någon vecka. Men han är här, den har haft sin brunnsplats där jag har sett den. Så att vi kan göra ett försök ikväll eller vara på plats ännu tidigare morgon bitti. Och förmodligen så går de upp i backen på kvällarna. Så då vet jag att på morgonen så kommer de att svinna upp här. Så då kan vi ha strategin att om vinden tillåter vara på den sidan där han kommer gå in på morgonen. Men jag har fler bockar som jag har lite koll på så att vi fortsätter till ett annat ställe.
här området där vi såg var lite lustigt häromdagen. Jag skulle skjuta in bössen. Så jag har inte sett den här bocken på ett tag. Och så skjuter jag ett skott. Då kliver han ut 40 meter till höger om tavlan. Så jag vet att han har varit där. Och så ligger det get och kid där ute, så förhoppningsvis är han där ute också. Så vi stoppar i en hemmaladdad Bondstrike. Hoppas på att han är där. Där går 2 till om det inte är samma. Ner här. Jag tänker vi ska se om man erbjuder en bra chans först utan. Nu vrider upp, nu blir det bra. Nu ser man lite mer. Okej. Ja, det är underbart. Jag får inte puls i inloften, men just det här med bocken är. Det är något speciellt alltså. Jag legat här i jättedum vind. Helt motsatt mot skolboken säger. Men jag vet inte om vi har ett hus här som nu är van vid att det är människor eller någonting. Så att jag har haft lite tur. Och ja, man hade kanske velat ha lite mer synligt. Samtidigt så hade jag så himla bra stöd och såg hur att den stod med nästan halva kroppen synlig. Så jag kunde lägga skottet precis i kanten. Så att den touchade nog under ryggraden precis. Jag skulle inte lova för mycket, men det här var att det gick ner direkt. Gud vad kul. Det där är en gammal fin bok. Jag bara njuta lite av stunden innan vi går fram och tittar. Ah. Kolla! Kolla killen! Alltså, den här. Wow! Den här har massa. Häftigt alltså. Vilken rolig trofé. Vilken färg, den är alldeles som kolsvart. Grov hela vägen upp.
först och främst blöt av att gått i den fuktiga veten här i natt. Ja, det där var spännande. Ska vi se hur skottet har tagit. Var ju som sagt, erbjöd ju, kanske såg så här mycket. Så jag höll precis i kanten på veten. Och se. Ja, jag har tagit lite högt här. Här hade vi veten ungefär, så att det var det här att skjuta på ungefär. Lite högt. Erbjöd inte så mycket mer. Och det är ju nackdelen med veten så här att de är ju gärna ute i den. Men då är ju nackdelen att ja, man får ju inte samma skottchanser alltid. Men vilken bock. Vad roligt att få skjuta en sån här gammal fin bock. Härligt. Det här med ålder på bockar, det är ju inte lätt. Och jag ska utge mig absolut inte för att vara någon expert på det här. Men det här är en bock som man tydligt kan se grovleken som vanligt på horn. Liksom stor utsmetad rosenkrans. Tätt mellan hornen och så här. Så att den här, den utstrålar ålder. Jag tänkte titta lite på tänderna också. Bara för att se, det är ju ett som man kan se i efterhand. Om man gjorde rätt eller fel. Och då kan vi säga att den här är ju inte en gammal retur, skulle jag inte säga. Men det är ju en gammal bock som har passerat sin topp. Och det ser man ju här, tycker jag. När ni tittar på tänderna. Att ni ser att de är ordentligt nedslitna. Tandraden här. Det är inte det här vassa som det är på de yngre bockarna. Så att det här är nog helt... Den här har nog precis pikat, den här bocken. Vi hade ju en bock precis i det här området som vi kallar för skjutbanebocken, som vi såg för snart 3 år sedan. Som var fin då. Kanske inte den, jag vet inte. Men här har vi inte skjutit någon bock på den här sidan i det här området på 3 år. Så att som vanligt, ålder är det som ger grovlek och poäng i troféer om man tycker det är roligt. Så att få ge djuren ålder, det ger möjligheten till att få stora fina troféer. Och sen är det bra för förvaltningen också. Tack. Thank you.
kan vara han som kommer. Det är i alla fall en bockeget. Tror du att det är han? Det andra var en hamnsbock. Dag 2. Bockjakten. Igår morse så smög vi på en gammal bock på andra sidan det här fältet. Han har inte blivit gammal för inte den där bocken, utan han när det är tidigt, lite efter den här tidpunkten, bara bestämde sig för att börja gå upp i skogen. Så vi hann precis upp på kullen inne på andra sidan när han gick in här i stort sett. Så idag har vi bytt taktik för lite stökig vind och gått upp genom skogen, kommit ut ungefär där han gick upp igår. Och nu går bocken på andra sidan. Det är 200 meter här nu, så jag tänker att vi ska släppa in honom. Vi kan titta lite noggrannare på honom och få ett lugnt och fint skott. Håller vi tummarna. Då får vi se om man tar bron här. Japp.
Jag har den. Där gick han nog upp. Där. Vilken lång upptakt på den där. Den skrämde ju inte ens geten och kiddet som stod där och hade lite puttstund på morgonen. Det känns bra på något sätt att liksom inte störa naturen. Ja, vi har ju ungefär 200 meter över till diket. 200 meter i det hörnet av björkplanteringen där. Och ja, det är ju liksom inget avstånd som man strävar efter att skjuta på långt håll. Det finns liksom inget positivt med att skjuta på långt håll egentligen. Men med gamla bockar, gamla djur så kan de ju... Den här var inte så lätt att läsa. Det kändes som att han var på väg ut och gå ut och lägga sig där. Eftersom han inte reagerar på locket så ja, ville inte chansa. Så att det mätte upp till 194 meter. Och då kunde jag klicka 7 klick som det är med den här bombstriken som jag mätt hastigheten på som gör 770 meter per sekund. Och så har jag skjutit på 200, 300 och sett att det funkar verkligen. Och här fick jag liksom en bra position. Kunde stå och titta, andas och känna att okej, men nu har jag det. Och sen stod jag, det är ju 3,5 till 28 på det här siktet. Med full förstoring ganska länge, vilket är dumt. 28 gånger förstoring blir man aldrig riktigt nöjd. Så jag drog ner den till, jag vet inte vad det kan ha varit, 15. Och då plötsligt kändes vapnet helt stilla, för att då ser man inte de här små. Och då blir man mycket bekvämare att skjuta, så att känns det ostabilt så är hög förstoring inte rekommenderat, utan att man drar ner förstoringen lite, för då ser man inte skakningarna. Han sprang väl, var inte jättemycket till skottreaktion. Sitter förmodligen precis bakom bogen. Och sen så såg han stod där och vacklade och sen gick han och kullade in, så där ligger det. Nu tycker jag vi ska gå fram och titta. Jag är lite spänd på den här boken. Det krävdes lite letande för att hitta det där. Det bara och det är så här mycket vegetation. Kolla vilken bock. Wow, kolla. Kolla de här rosenkransarna. Härligt. Här var den som vi hade på film sedan tidigare. Det känns ju spontant som att, med tanke på att han inte har mera liksom utvecklade taggar, att han kanske till och med har tappat. Att han också är en sån här herre som är på väg tillbaka. Han är ju liksom grov långt upp och har ju inte det här fina. Vi har ju en annan bock här som vi filmade igår. Han har ju oss från den som vi sköt här för 2 år sedan. Mycket mera taggar. Ja, kolla. Titta vilken karaktär. Ja, och skottet har vi ju liksom inga synpunkter på. Det var... Ja. Sitter ju där det ska. Precis bakom bogen. Där. Kanske hade gått någon meter närmare så att det tog centimetern högre. Men alltså inga konstigheter. Och där får man ju, när man skjuter bakom bogen, så får man ju den skottreaktionen vi fick. Att
man får inte riktigt lika mycket. Så att vid första sådär, det blev inte det där karaktäristiskt som hoppar upp eller, utan man såg en reaktion och sen sprang den. Men alltså skottet kändes perfekt. Jag lät verkligen skottet bara gå liksom sakta så att jag röck inte av det. Och sen såg jag ju hur den liksom stannade upp här. Sen såg jag hur det svajade lite och sen att det sparkade omkull någon solros sådär. Så att det var helt lugnt att den låg här. Superkul. Har vi fått skjuta 2 gamla väl utvalda bockar. Och som sagt, här har vi ju sett en ung bock som gick där uppe på vägen igår. Som har hela livet framför sig. Och sen har vi en jättefin 6:a. Som var den som vi såg här uppe. Så jag trodde faktiskt vi hade gått bet nu på morgonen. Och han tror jag ska ha något år eller 2 till för att bli liksom riktigt grov och fin. Men den har superpotential och väldigt lik den bocken vi sköt för 2 år sedan. Så den vet vi, de har bra gener. Kul! Det blir något speciellt med när man följer bockar så här länge och man planerar och när man har skjutit dem, så det är alltid lite vemodigt sådär att resan är ju en stor del av målet. Så att det är alltid mixade känslor, men jag är otroligt glad att få skjuta den här bocken som känns helt rätt på alla sätt. En fantastisk bockpremiär har vi haft. Med 2 bockar har vi fått skjuta. Vi misslyckades med den här som vi började med igår. Fick göra en ny plan att gå upp genom skogen och genskjuta. Vilket jag trodde vi hade gått bet på, men det var ju den här som vi pratade om tidigare. Kommande bocken som flydde fältet av någon anledning. Så att det är alltid det där misströstan och sen vänder det att man får skjuta. Det är så man liksom skriver manus för en lyckad jakt, att det är liksom misströstan och sen vänder det och så blir det ändå bra på slutet. Så att jag kan inte önska mig mer av en bockjakt än vad vi fick uppleva här på morgonen. 2 fantastiska bockar har vi skjutit. Jag hade ju med mig min son Erik som har fyllt 15. Vi var ute igår, försökte oss på att hitta en bock som jag vet går där uppe, som är grov och inte har några taggar. Kammade 0 men hade spännande uppe i skogen. Vi lyckades locka in en get, trodde kanske bocken var med. Vi sprang på lite vildsvin, såg en fantastiskt fin älgtjur. För att vara Sörmland så är det inte så ofta man ser så här grova älgar som den var. Så att det var 2 fantastiska dagar kring bockpremiären i år. Kul att ni har tittat, hoppas ni tyckte att det var givande och att vi ses snart igen.